Ni känner henne, de flesta av er, som journalist, författare och bloggare. Hon har synts dansa i Let's Dance och briljera med sina kunskaper i På spåret bland annat. Mm, och i höstas då gav hon ut boken Skulden jag bär på. Två systrar, två världar, som skildrar den tuffa uppväxten och skulden över relationen till sin stora syster. God morgon och god fortsättning, Elisabeth Höglund. Ja, god morgon och detsamma ska du ha. Tack så mycket. Mm. Vi börjar med den här boken. Ja. Vad är det för någonting du vill berätta med den här boken? Varför skrev du den? Därför att hennes historia var så förfärlig. Mm. Och att jag ville att den skulle bli känd. Jag kände att det här kan inte bara passera. Jag kan inte bara lägga det här åt sidan och glömma det här. Utan jag måste berätta den här historien. För därför att den är så oerhört sorglig, så tragisk och så dramatisk. Och dessvärre var hon inte ensam om att leva det här förfärliga livet. Mm. Det finns många människor i Sverige idag som faller igenom det sociala skyddsnätet därför att det inte är tillräckligt finmaskigt. Man bryr sig inte om äldre kvinnor, eller många bryr sig inte om äldre, inte bara kvinnor utan även människor som far illa, som kanske inte vill ta emot hjälp och som isolerar sig i sina egna hem och kanske dör i sina egna hem. Mm. Man hittar dem inte förrän om flera veckor. I min systers fall var det inte så. Man hittade henne några timmar innan hon dog. Mm. Men det finns många andra hemska berättelser om hur anhöriga har suttit i 3 månader vid köksbordet döda och så har de hittats. Jag menar, det här är någonting som måste uppmärksammas. Så de sociala myndigheterna gör inte tillräckligt mycket. Mm. Man struntar många gånger i de äldre, speciellt om de inte då är samarbetsvilliga. Min syster var inte samarbetsvillig. Hon ville inte ha hjälp, trots att hon mer än någon annan behövde hjälp. Mm. Så att jag kände så här, jag måste berätta det här. Det är inte bara så att det här är en historia mellan henne och mig, eller en tragedi för mig, och utan det är också en samhällsskildring. Det här är ett dokument från ett nutidsdokument. Så här kan det se ut i Sverige idag. Många som är väldigt ensamma. Ensamma, övergivna och sjuka. Mm. Och bortglömda. Ska vi ta det från början också? För du växer ju upp med din syster. Hon är 1,5 år äldre än vad du är. Och ni märker att hon är inte som alla andra, eller hur? Nej, det märktes tidigt. Mm. Och vi visste väl inte riktigt från början vad det var. Det var egentligen första hon kom in i puberteten. Hon var 15 år. Mm. Som det uppmärksammades och som man verkligen fick veta vad som hade hänt. Hon visade sig ha fötts med en allvarlig hjärnskada. Som hade gjort hennes barndom väldigt besvärlig och svårt. Hon hade svårt för sig i skolan och så vidare. Men sen fick hon inte bara en psykos, hon fick en psykisk sjukdom. När hon var 13-15 år, hon såg hallucinationer. Hon tappade greppet av verkligheten, hon gick in i en fantasivärld. Hon blev våldsam, hon hotade döda mig vid ett tillfälle. Och då var du ganska ung och du blev väldigt 13 år. Och jag satt och läste en bok i vardagsrummet och så plötsligt så hörde jag att hon höll på med någonting i köket. Hon skramlade i lådor och sådär. Och tänkte jag, hon håller väl på. Det är bra varje gång hon har någon sysselsättning, tänkte jag då. Så plötsligt blev det tyst och så hörde jag hennes tassande steg. Och så öppnades draperiet till vardagsrummet där jag satt. Så kom hon med en kniv i handen och förvridet ansiktsuttryck. Jag ska döda dig. Mm. Jag ska döda dig. Och du tänkte, du skojar bara. Sluta med det där nu, Gitta. Har inte på sig där. Mm. Jag ska döda dig. Och till slut förstod jag att det var allvar. Mm. Det var fruktansvärt upplevelse. Och det var bara en av många saker som hände med henne. Men hur blir det sen då? Ni växer upp och hon lever ju ändå sen ett ganska normalt liv till normalt, och från väl. Normalt, men hon klarar sig i livet. Och får barn och man. Hon fick barn, en dotter och en man som hon skilde sig från i och för sig ganska snart. Men hon hade jobb, hon var lantbrevbärare, hon var musiker. Eller hon rättade sig att hon skulle utbilda sig till musiker men misslyckades med studierna. Men hon spelade fiol, piano, hon målade, tecknade, hon var oerhört begåvad. Alltså konstnärligt begåvad. Men hon hade svårt att hantera sitt liv. Hon fattade inte alltid de här rätta besluten som man ska. Hon tog inte hand om sin dotter som hon skulle. Dottern rymde hemifrån. Tog sig hand om sociala myndigheter. Och det var så hela tiden att hon hankade sig fram i livet. Men på något sätt höll hon huvudet ovanför vattnet.
tills då fram på 2010, 2011 och 2012 när hon inte längre kunde gå. Mm. När hon inte längre kunde ta sig upp på övervåningen i sitt hus och kunde komma på toaletten eller till sitt sovrum. I 5 år satt hon och sov i en fåtölj i köket eller en stol i köket, en gammal galonfåtölj. Och gjorde sina behov i en tunna i hallen som hon hade inrättat själv. Hon kunde inte komma upp till sitt till sin toalett och sitt badrum. Tvättades inte på 5 år. Det är ju väldigt ovärdig livssituation. Och problemet var att kommunen, jag ska inte nämna vilken kommun det var för de är inte här så de kan inte försvara sig, men kommunen visste om det här. De visste att hon hade, och det var en kommunanställd som hade varit hemma hos henne på besök och sagt att när Birgitta då tog upp att jag vill komma upp till övervåningen, jag vill ha en liten hiss som jag kan komma upp och få gå på toaletten. Vad ska du på övervåningen göra? Du kan ju inte gå, var svaret. Så de helt enkelt nonchalerade henne. Hon fick sitta där i den här fåtöljen i köket och bajsa och kissa i den här tunnan. Mm. Det var vad de erbjöd henne. Ingen hjälp alls. Så du berättar om din systers liv. Det är ju gräsligt, det är svårt att ta in hur hon har haft det. Men jag tänker på din egen, alla de här sakerna som hände under er barndom. Mm. Ert liv som har tätt sig så enormt olika. Ja. Och ni hade inte heller kontakt i slutet av Birgittas liv. Vi hade både och. Men de sista 2 åren hade vi inte mycket kontakt. Därför att jag trodde att hon hade det bra. Jag tänkte just på boken här med skulden och så. Hur det har det påverkat mig. Dig? Jag menar, det har varit ständigt dåligt samvete. Mm. Ett ständigt permanent dåligt samvete. Hur har hon det? Lever hon? Är hon frisk? Är hon sjuk? Man kunde inte få kontakt med henne för hon hade telefonjacket utdraget. Och jag gav henne en mobiltelefon, den använde hon inte. Hon fick hjälp av hemtjänsten några dagar i veckan. Men hon låste in sig och då ingen fick komma in i huset. Därför att det såg ut som ett helvete, om jag får uttrycka mig så. Men hur går dina tankar? Har du tänkt så här, vad kunde jag ha gjort mer? Ja. Absolut. De sista 2, jag gjorde mycket för henne. Men jag har ju själv varit väldigt svårt sjuk i cancer och var väldigt dålig under den tiden när problemen började för henne och tornade upp sig. Så de 2 sista åren, då hade hon varit på sjukhus i 2 år eller på ett hem i 2 år. Då trodde jag att hon hade blivit bättre, det hade funkat bättre, att hon hade fått bättre kontakt med kommunen och så. Men det hade hon inte alls. Allting hade bara blivit sämre. Mm. Och jag visste inte det. Jag förstod inte det. Och jag försummade henne. Och då kände jag så här, varför tog inte jag itu med det här de här 2 sista åren? Om jag hade hjälpt henne då, så kanske då hade hon inte behövt dö på det här sättet i alla fall. Och jag har känt en skuld för att jag inte gjorde det jag borde ha gjort som anhörig de sista 2 åren. Innan dess tyckte jag att jag ändå ställde upp. Men de sista 2 åren försummade jag henne. Och det var också då hennes liv på något sätt fejdade ut, försvann. Det var då katastrofen kom, så att säga. Och då kände jag mig medskyldig till det. Hur var det att skriva den här boken? För du går igenom väldigt svåra saker. Hennes journaler, fruktansvärt. Kommer du försonas, tror du, med den här? Kommer du bli av med din skuld, tror du det? Alla jag pratar med om det här säger att du ska inte ha någon skuld. Nej. Därför att du gjorde vad du kunde och när en människa inte vill ha hjälp då kan man svårt. Inte tvinga sig på. Men det är det som är problemet. Även samhället idag, vi är så noga med att beakta integriteten hos människor. Vi ska inte de ska inte störa en människa som vill vara själv. Nej. Problemet är det att det är då de stora katastroferna inträffar, att samhället inte har några verktyg. Tvångsmetoder, man har inte det annat än i vissa undantagsfall, men i min systers fall skulle det ha funnits en tvångsmetod. Hon skulle ha blivit omhändertagen. De skulle ha sett till att kontrollera hur hon levde efter det att hon hade kommit från de här äldreboende 2015, men det gjordes inte. Men jag kommer det var ju väldigt svårt att skriva det. Jag grät under flera månader och jag mådde så dåligt hela förra vintras och våras, somras. Jag har aldrig mått så dåligt i hela mitt liv som när jag skrev det här. Och jag kände, varför gör jag det här? Jag skadar också mig själv med det, men nej, jag måste få det här ur mig. Och jag vill också ge min syster upprättelse. Folk ska få veta varför hon var som hon var. Att hon var sjuk. Ja. Det fanns en förklaring till att hon var som hon var. Och jag kände kanske att för mig var det då ändå en viss lättnad att ha skrivit det här.
och liksom lagt många fakta på bordet så att folk som i hennes omgivning förstod att kommunen hade faktiskt gjort fel. Självklart, det fanns många som hade skuld till det, att det blev så här. Men att ändå det fanns en förklaring till hennes beteende, att hon isolerade sig. Hon var sjuk, hon var psykiskt sjuk. Och det blev... Hon var inte sjuk i huvudet, hon var inte dement. Men hon hade psykiatriska problem hela sitt liv. Och det underlättade inte för henne att ta hand om sig själv. Och ge henne. Ja, oerhört stark bok, skulden jag bär på. Stort tack Elisabeth Höglund för att du kom hit. Tack så mycket. Du har skrivit en väldigt gripande och fin bok. Tack så mycket, jag är jätteglad att höra det.